Här kan Dibonanike trött. Niklas Backman går in tufft och Djurgården får frisparken i mittcirkeln. Och Backman får ett gult kort. 91:a minuten, han har inget sen tidigare. Och då ska Dibonanike, han är så pass trött nu, har krampkänning och annat, han ska strax bytas ut. Och nu tar det tid att skriva upp varningen, så då ska vi spela lite längre än de där 3 minuterna kan vi tro. Här har ni varningssituationen igen.